höj. Leva livet, nu ska jag leva livet. Woo! Fan är detta? Va? Nej. Pulvermusen. Det är dags. Du får inte lov att ta så i den. Jag nuddar aldrig där nära, va? Jo. Ni hör, det är väldigt känsligt hur man tar upp hans köttbullar. Robin, du får ta upp det själv. Woo! Då är det dags. Smaklig spis.